sån här som han kallar för gubbe, men jag kallar för orange när det är proffsmål. Jag kan se det vi gör! Micke, skulle du snälla kunna kolla på den där? Jag kan se det vi gör! Sofia Häggmans Wallin-bok heter på riktigt. Sofia Häggman, Wallin med dubbel. Jag kan se